Alles klar dafür. Okej, det är ingen barn jag känner igen. Jag bara känner igen de här gamla vanliga. Det här är lite för Du, borde man skapa en bana typ så här, Karlfeldts gymnasium eller något? det går inte att sätta in det här. Var kör vi då? Det är CT. Där vi får... CT. Jag tror CT. Men fan, det är bara jag. Det är du och jag. Vad fan. Ja. Vad fan är det här? De måste starta en ny server för oss. Lära dem. Oh, Jocke, slakta! 4-0, 4-0. Ching. Nästan gissar hela laget. Bottar. Visst, jag kan köpa vapen. Vad fan sprang inte den gången? Fan, vad skit också. Jag glömde bort att det var en sån. Är det du som springer rakt fram, eller? Jag springer åt GVB nu, jag vet inte hur jag sprang. Nej, jävla sopa, kasta den här på mig. You don't say. I'm gonna take them from behind. Trodde jag. Är du död? Nej, jag lever. Bomben är rakt framför mig. Du skjuter, va? Ja, jag skjuter bomben. Oh, nice. Fy. Vad fan var det här? Du och jag. Jag ligger sist ändå. Och en granat. Kan komma till hans. Nej, fan, inte snabbt. No, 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 no help. Har du hört någon? Nej, jag har inte det. Jag springer till fel ställe hela tiden. Fan. Headshot, bitch. Jag springer till fel ställe hela tiden, Jocke. Jag har inte mött en enda... Jag hittade ju perfekta ställen, jag kommer inte ihåg man gick. Jag tror man ska vänster här. Så upp här. Okej, okay. Ja, nej, jag har inte sett en enda fiende. Oh shit. Tror man vill be allihopa. Ja. Nej, vänta. Så, det är en fiende över dig, Jocke. Ja, jag är död. Ja. Dingen. Min death. Fan. Too slow. Ja! Yeah. Woho! Prestation uppnås! Gör MVP! För desarmering av bomben, ja! Yeah! Kan ju köpa en bra pistol och överleva. Man är beredd att hoppa.
Jag vet inte vad man är. Den Björn, ostoppbara. du slaktar igen mig. Kom ikapp mig. Ja, men det har ju... 6-0. Nej. Här har du min... Vill du kolla på min M249 eller? Tryck G på mig. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh, snygg. Ska jag byta igen? Jag tycker om den här vapnet, SG. Den är bra som fan. Ja, det håller jag med om. Väldigt träffsäker. Ja, det är en kompis nere som kanske behöver hjälp eller inte. De går mot B. Sure. Ja. Eller kanske inte. De verkar gå hyfsat samlade i grupp för att vara bottar, eller kanske därför de är. Ooh. Nice. Ja, du har 15-0. Var bottarna 3-3. Jag lovar, jag kommer dö snart. Man vet ju aldrig, det kan ju hända när som helst. Bottarna har ganska bra träffsäkerhet, tyvärr. Ja, de har det. Det måste jag säga. Jag kommer bakifrån. Åh, shit, där dog jag. Jag måste skada honom mycket. Nej, där dog han. Jag hann inte se. Nej, så dog jag. Fan. Jävla skit. Du fick MVP. Nu vill jag inte ta kort på det här.